Sveriges riksdagspartier. Liberalerna. I den här filmen kommer du få lära dig om Liberalerna. Ett parti som tror på frihet och kämpar för sänkta skatter. Vi går igenom partiets historia. Och vad de står för idag i vissa frågor. Dessutom bjuder vi in Erik Berg. Jag heter Erik Berg och är vice förbundsordförande för Liberalernas ungdomsförbund till ett studiosamtal med programseriens programledare Felix Rehnqvist. Det blir tre värdeord. Sen hade du också med dig tre värdeord. Vilka har du valt? Frihet, feminism och antirasism. Tio snabba. Och då går vi vidare till tio snabba. Kärnkraft. Gärna. Och en fråga till dig som tittar. Så häng med nu. Liberalerna väntar.